Här har vi klanten tillbaka redan. Jag kommer inte in i. Det var Kurte som håller kameran. Tjena, tjena. Nu ska vi se den här långsamma stulten klättrar in i sin lilla långsamma rump. Nu sitter han där och har den här kepsen på sig som Jonas hade. Är ni fötta du Kurt? Jag är fan Kurt. Fattar du det din bio? Du har din här med dig borta. Ja det har jag och du har din här. Vad är du på mig nu? Och du har din här din gamla jävla taffel. Gunga mig. Ja för du ser ut som något som Gud aldrig tog med sig hem. Nej. Jag ska göra experiment i min lilla. Ja, vad ska du göra? Då trolla bort dig själv, eller? Nej, men... Fan, har du gjort av din bror och din jävla klant? Det här med honom, alltså. Den, han har för fan inte gått ett snabbt steg sedan 1985. Nej, är det inte. Va? Nu blir det gunga. Här blir det svårt att göra experiment när man håller på gunga. Jag ska ju finna en i snus. Men nu... Nej, det går inte detta. Nej, för du gungar som en fan. Jag ska upptäcka mitt snus. Och dig umgås jag med. Ja, det var det. Det var de fan. Det var ju heller. Din gamle mumme. Kommer du med hela laboratoriet? Ja, jag gör, men jag vill inte det. Men du får backa lite då. Din gamle kärstingbank. Är du jävligt nära? Ja, visst. Kanten och ramla ner. Ja. Du sitter ju som en jävla grumbian. Om jag kommer ut härifrån sen. Det gör du inte. Nej, inte. Jag lämnar dig här sen i ösregnet och så går jag. Du får hjälpa mig, Kurt. Hjälpa Egon, han är i nollan. Han har fan inte hittat det med den här jävla kanten. Nej, han är vilse. I tjoblajet. Ja, jag tappade bort honom innan han hade nått hem själv. Ja, du lyftade alla hem. Ja, det gjorde jag. Som vanligt då. Med lastbilschaufför. Ska alltid åka med mig hem. Alltid åka med mig hem. Det var en snygg lastbilschaufför, kvinna. Ja, var det va? Det var därför du åkte ut i första kvarten när hon såg dig. Då slängde hon ut dig längs med vägkanten. Det gjorde jag inte alls. Sen tog kurtan här över. Det gjorde du visst. Nej. Du åkte ut så huvudet bara studsade i granada på dig. Ja, det gjorde jag. Var du med? Nej, men jag vet att du gjorde det. För det gör du alltid när du åker lastbil. Ja, det gör jag alltid. Nu ska vi se. Nej, nu sitter inte klart hem. I laboratoriet. Sluta, eller? Ja. Fan, sitter du och väntar på att bajsa ut nytt, eller? Jag har en pappersgård hemma här. Nu ligger vi där. Kolla här vad han håller på med. Nej, han ligger där. Den ska jag. Den är tom. Här har jag ju funnit en sak. Det är ju en fint. Ja, men det har alla. Nej, den har jag uppfinnit. Prisen är min uppfinning. Fick ett spinn. Sånt som slut ett halvår sedan har du nu när alla har redan haft det. Ja, det har jag uppfinnit. Så du är så jävla dryg. Ja, det är jag. Du går ett halvår efter alla andra. Ja. Finns jag i kameran? Det gjorde jag. Har du presenterat dig färdigt nu eller? Ja. Så de vet att du är tillbaka i... Ja, nu är fysen tillbaka. Med Kurt här. Igen! Och det kommer nog bli vid vårt vän. Det är Kurt hörna där borta, hörnarna. Det är Kurt hörna. Och mitt laboratorium är... Den lille där. Och här har vi hans... Ja, här är mitt laboratorium. Här har vi hans drottningsrike. Backar inte på mig här. Kolla, han sitter och vräker ut sig. Ja. Den gamle kanelbullen. Nu är det fan bra med din jävla tid där på YouTube. Ja. Ni får det så bra. Likea, prenumerera, dela och så skicka gärna vidare. Och vill ni se den här tjommen komma tillbaka så ta gärna 12 tummar upp här på den. Så får vi se hur det blir med den här gubben i vårt kön. Ni har det bra, hej. Ja.